Ja, precis. Men tja, välkommen till Hjälby. Sven här. Köpt någonting på nätet. Kanske ni ser här en ask med någonting. K9 i märket. Vi kollar här. Jag vet ju vad det är. Det här är mottagaren. Och här är den lilla söta micken. Jo, men hela tanken med den, den ska sitta på mobilen. Så varför inte? Och då behöver man ju ett litet stativ där man sätter fast grejerna på. Så vi skruvar väl dit helt enkelt mobilen på mobilhållaren. Och nu är det här ju till, den här modellen finns ju då för både Android och iPhone och med USB-C och den här lilla hörlursingången. Och den var väldigt billig. Den här laddas med USB-C där. Får med en liten ask här med kabel såklart. Och det är ju då med USB-C-kabel. Och en liten manual här. Och lås upp. Jag har ju laddat den för att det, annars kan man inte få igång den. En liten strömbrytare här. Man klickar på den. Så. Och så blinkar det lite där. Och när det blinkar här. Grön, röd, grön, röd. Det betyder att den inte riktigt har kontakt. Så vi får väl... Ljudet ni får höra, det är liksom från den här... lite... Helt oredigerat ljud. Men jag tänkte även jämföra och lägga till equalizer. Ta vilket bakgrundsljud och lite sånt där. Så att det blir lite mer pondus i rösten och så alltså. Jag tycker att det lät riktigt bra när jag testade. Lyssnade då i hörlurar. Så, ja, även om man inte ens redigerar ljudet någonting så är det helt okej alltså. Ja, men väl ansluten. Lyser en grön diod mitt på. Så ja, då är det väl liksom bara till att vi testar med mobilen. Sätt igång inspelningen här på skärmen och får vi se hur det låter. Ja, det här, vi börjar med att hålla i mikrofonen på det här viset och testa den. Det här är ju liksom absolut det billigaste man kan hitta trådlöst. Helt otroligt. En K9 heter den. Och man kan i sig sätta den som jag har gjort med myggan. Alltså i tröjan. Vi sätter väl lite. Så. Men det blir alltså. Det blir inte så alltså snyggt att ha en stor klump sittandes där. Men jag tror det funkar. Om den är värd pengarna. Ja, det ska vi ta reda på. Hur ljudet låter. Är den värd pengarna? Ja, det här, vi börjar med att hålla i mikrofonen på det här viset och testa den. Det här är ju liksom absolut det billigaste man kan hitta trådlöst. Helt otroligt. En K9 heter den. Och man kan i sig sätta den som jag har gjort med myggan. Alltså i tröjan. Vi sätter väl lite så. Men det blir alltså det blir inte så snyggt att ha en stor klump sittandes där, men jag tror det funkar. Om den är värd pengarna. Ja, det ska vi ta reda på hur ljudet låter. Är den värd pengarna? K9 K35 wireless heter den. Och den finns då som med två stycken mikrofoner och välja typ C och då för iOS som jag har valt eller då 3,5 mm för den som har sån här ett uttag. En in en, det är den jag har, inte two in one.
Den här, ja, 146 fri frakt för enkel. Och med två stycken mikrofoner, 166,48 kostar den då, också fri frakt. Det är egentligen väldigt billigt, för om nu ljudet är bra alltså. Så ja, det finns mycket spännande där på just den där Temu, det är... en app, man kan handla från hemsidan också på datorn, alltså det är inga konstigheter alls. Det är, ska man säga, snabba leveranser, en Wish, bättre kvalitet än Wish. Och sen har vi då Chain, finns det något som heter också. Med, det här är det senaste, Temu. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis. Så kanske inspirera att beställa en liten pryl från andra sidan jordklotet. Det här kommer inom en vecka. Så det är väldigt snabbt tycker jag. Får ni ha det. Tja!